Hörrni, vet ni vad? Jag måste berätta. Isak har gjort en väldigt bra sak här. Han har upptäckt att han kunde byta ut andra ord också. Får jag använda ditt exempel? När Isak läste här i sin text så hade han skrivit kullerbytta. Han håller ju på med sin studsmatta här. Då han skrivit så här, gör en kullerbytta. Men nu när du läste det så ändrade du kullerbytta, för du kom på att du ville hellre ha ordet volt istället. Så man kan också läsa och se om man kan byta ut andra ord som man tycker passar bättre i sin text. Vi började med att träna bara sen, men man kan också byta ut andra ord som man tycker passar bättre. Ett jättebra tips att arbeta vidare med. Till sist kan du landa på L för fötter. Jättebra, här har du verkligen bytt ut. Här har jag bytt ut också. Ja, vad stod det där då? Mm. Ja, du har lagt till att man kan använda ryggen eller fötterna när man landar. Mm. Och hur har du gjort här då? Ska du läsa den så? Tips. Upprepa från början till det gör om. Och så skriver D där istället. Fast jag ändå... Så har du skrivit ett D istället för D. Jättebra. Du har verkligen haft kontroll på dina ord den här lektionen. Jättebra. Vad roligt. Jag kunde inte sova på natten så jag tänkte att det var tidigt eller så ska jag. Och nu är du inne på svenska. Ja, bra. Ska du jobba vidare med nu då? Jag vet inte. Vill du träna dig på någon annan av de texterna du har med dig sen? Mm.